I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love. It's all over.
Men det är din mamma ska flytta också. Hey, alla lyssnar, jag är jättebra det, lyssna. Ja, nu var Evas hjärta sloga. Han var solen när det dagas. Han var parken när det vår. Nu filmar jag, okej. Man måste hoppa, ett, två, tre. YOLO. Does it almost feel like you've been here before? How I'm beginning to be an optimist about this. How I'm beginning to be an optimist about this. We were caught up and lost in all of our vices. Jag måste filma det. Sanna har damp. Hon kommer kissa på sig snart, tror jag. Därför måste jag ha detta på film. Om man nu kissar på sig. Jag hoppas verkligen att hon kissar på sig. Det var så. Is it bad?